sperma. Så vi är väldigt komplicerade. Men mycket är äggviteämnen av olika slag, och det beror ju också på att sperman koagulerar ofta. Idén, liksom den biologiska tanken kan man tänka sig, i alla fall när det gäller fortplantningsidéer och så vidare, att sperman sprutar ut så ska den koagulera runt livmodermunnen och liksom, så att inte det rinner ut på en gång. För nästa av sperman rinner ut igen. Det är viktigt att veta, det är inget fel att det rinner ut. Man får ligga på blöta fläcken där. Den ska väl det rinner ut. Det är bara en liten del som förväntas stanna kvar, liksom tas in i smaken, ja, det beror på. Sperman är påverkad av saker vi äter. Det är så här, före jul då man äter mycket kanel till risgrynsgröten, så ger det en positiv smak på sperman till exempel. Ananas och såna grejer kan ge sämre smakupplevelse, kan det vara om man har stoppat i sig mycket sparris eller jordärtskockor, om man har någon anledning skulle stoppa i sig många av den sorten. Kan ju vissa personer som lever på vegan tänka på. Jo, och sen så... så det är klart att det påverkas. Men sen normalt, alltså, det skiljer sig lite grann. Alltså, infektioner